Hej, jag ska spela Witcher 3 som alla vet och jag ska in i den grottan för där har jag ett uppdrag som jag har fått i min nya expansion, Hearts of Stor. Häng med! Fuck you! Nej! Fuck off! Dö. Bort. Yeah, fuck you and your baby. Push. Oh! Kom då. Men nej, den gick hon inte. Oj, oj, oj! Fuck you, dö. Nej! Kom igen, kom igen! Come on, come close. Nej, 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 nej! Dö, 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 dö! Och du också, din lilla fitta. Okej, så jag gjorde det där för 56 kronor.